I julas så visar vi ett program med de kvinnliga skådespelarna. Nu är de manligas tur. Det märktes så fort någon jobbade med Ingmar, tyckte jag. Han lyssnade, eller hon lyssnade lite extra. Jag nickade lite, var lite mer förstående för det, när man sa soppa, va? Ja, bara närvaron, hej, hej, hej. Så är det någonting som man får in. Friska impulser, idéer, noggrannhet, krav. Han såg mig starkt och öppet. Vad fan har du för sig? Ska det se ut sådär? Han ska ha så här många dubbelhag? Jag förstår inte att fråga någon. Det ska jag förstå, att det var utan hans lov hade rört mig utanför Sveriges gränser. Han sa till mig en gång att det enda roliga jag har, förstår du, när jag kommer hem så tar jag en lättöl, en halv valium och så tittar jag på polypumpa. Ingmar sa, Sven, och så svarade Sven. Och så höll de på. Barbara Streisand bad honom att gå över och ta en drink på Beverly Hills Hotel och ta ett dopp. Att de skulle bada. Då tog han en taxi. Då sa, nu sticker vi, Ingrid. Kan du tänka dig honom? Ett par vita valbyxor där med en draja. Nej, men God bless you, Ingmar. Ja, okej.